Välkomna guys tillbaks till en ny Nocco-video. Denna gång ska jag visa en ny Nocco igen. Yes. Alltså jag ska visa att Golden Grape från Finland har fått en ny version, en Hockey Edition. Den har kommit in i Finland men inte Sverige än. Just nu när jag spin har inte Sverige fått in den här Hockey Edition. Alltså den är ju mycket snyggare än vanliga Golden Grape. Här är Hockey Edition på Golden Grape. Här är Noccos Golden Grapes. Golden Grape för Noccos. Det är den nya funktionen på Golden Grape för Noccos. Här har vi den klassiska. Yes. Gamla versus nya. Yes. Jag tycker liksom att Hockey Edition på den här Golden Grapen är mycket snyggare. Yes. Ja, ni kan själv söka på Nocco Golden Grape Finland, så hittar ni denna edition. Yes. Tycker den är jättesnygg. Jättesnygg. Tummen för er. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på denna Nocco-video. Säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Sätt ring klockan och dela så missar ni alldeles. Självklart så missar ni aldrig nästa video. Vi ses nästa klipp. Hallå, kommentera för fler Nocco-videos. Så ses vi nästa. Hej då.